Vi fortsätter mot Nordkorea. Det har ju varit fokus några veckor. Nu Elisabeth. Eh, och Nu Elisabeth. pratas det om ytterligare och hårdare sanktioner, då, att man inte ska förhandla med någonting i någonting princip. Då. Det, det skiljer ju då USA, och Ryssland och Kina åt hur man ska agera. här. Ja, USA har ju krävt hårdare sanktioner. Och Idag ska säkerhetsrådet rösta om ett amerikanskt förslag om hårdare sanktioner, Till exempel att man stryper olje, eh, oljan till Nordkorea och hindrar Nordkoreaner från arbeta utomlands. Allt det som har gett regimen dess pengar. Mm. Men det här är ju, kommer inte gå igenom helt utan problem därför att Ryssland och Kina har ju invändningar mot det här. De vill ju se andra typer av förhandlingar och att även USA och Sydkorea nedrustar. I den här regionen. Men kommer man, kommer man överhuvudtaget kunna fatta ett sådant beslut när, när Ryssland och Kina är emot. Ja, det påstås nu att Kina faktiskt förhandlar med USA, så det kan ju vara så att det faktiskt kommer något slags beslut idag. Mm. Det man tänker utifrån sätt som lekman när man ser det här: det är hur vågar man ens förhandla när läget är så spänt som det ändå är? Jo, men. Eh, alla är ju ensö om att det här är en extremt farlig situation, även Kina och Ryssland. Mm. Men, men åsikter om vad man ska göra går ju isär. FN har ju försökt med sanktioner i många år mot Nordkorea. Det har ju inte funkat. Mm, nej, Kim Jong-il, han, Jong -il, han, han eh, låter ju heller sin befolkning äta gräs än att ge upp sitt kärnvapenprogram mm. som man ser som landets livförsäkring. Så att det är olika meningar om hur man ska gå tillväga. Men, men, men om vi då pratar om kärnvapen, jag tror vi har en karta här på, på mm. kärnvapenmakterna i. Eh, i världen då. en del är ju då om man tittar på de gröna det är ju de som liksom officiellt godkänt på något sätt och så de andra mm. här de har skaffat sig då det har då blivit ja de har fått ta ha kvar dem helt enkelt men varför är det okej okay för vissa länder att ha kärnvapen och, in, och, och inte andra egentligen Ja, men på 70-talet så insåg ju världen att kärnvapen är ett gigantiskt hot mot hela planeten och då enades man om att de länder som redan hade kärnvapen då vilket var de permanenta medlemmarna i FN:s säkerhetsråd i princip skulle få behålla dem men att ingen annan skulle få skaffa sig kärnvapen. och alla länder har då de flesta länder har skrivit på ett icke-spridningsavtal. om att det här inte ska föras vidare. Men sen har ju liksom under åren några länder tillskaffat sig kärnvapen, mm. Indien, Pakistan. till exempel. Ja. Även Israel, fast de inte erkänner att mm. de har kärnvapen. Så att vi har ju fler kärnvapenmakter idag. Men Det, det man är rädd för är ju helt enkelt att det här blir liksom, sprider sig. Att, att fler länder nu äh, skaffar sig kärnvapen och att det spinner utanför kontroll. Mm.